Ta det lugnt, Jernberg, ta det lugnt! Vila mycket mellan varje, Jernberg. Ta det lugnt, gå inte in i väggen här nu. Men det är tre stycken. Där ja, bra tänkt, bra tänkt. This is the bear round. Only bears here. Big bears. Fram med huvudet! Där! Lugn och fin, bara köra! Där ja, bra! Där, precis, bra tänkt! Och så på igen, lugn och fint. Om, handlederna! Nu bryter du den i två sista. Där ja! Kör femmer nu, inget mer. Kom igen Magnus! En! Bra, kom igen! Mycket bra! Bränn av tre nu, kom igen, kör! Kör! Snabba! Snabbt ner! Bra! Du kör bra nu! Du kör bra! Bra tempo! 5, 4, 3, 2, 1, kör! Där ja! Snabbare ner om du kan! Snabbare ner! Du har 5 rep kvar nu! Två, en till, en till, en till. Där är bra. Tretton. Bra. Nu kör de här jävla, gå inte in i väggen på triceps nu. En i taget. No. Fram med huvudet, bra. Där är bra tänkt. Bra, snyggt, bra där. Bra Jernberg. Ut med underbettet nu. Fram med hornen. Där ja, bra.
en repetition kvar. Det är bra. Jättebra kört. Och sista nu, kom igen.